och ber oss. En kudel som jag gillar, som jag tycker alla ska träna, som jag visar på det förut. Det är att fotboll som position eller folk inte förväntar sig. För att bara börja slita efter en fot, det är inte alltid så jävla lätt. Och ben är ganska så starka, och så fort hans hjärna märker vad han tänker göra, då sträcker han den ut benet, eller drar in benet, och sen så får man inte riktigt tag på det hela. Så försök att göra det i samband med andra tekniker. Så till exempel, om jag är på side mount, så tänker man halv meter när jag kommer mounta honom. Eller dra i hans armar, eller besvära hans nacke, eller att han tänker att foten är i fara. Det är så pass att många människor sätter upp foten där. Jag gör det här för att lura folk. Men man ska alltid vara medveten, för då blir folk som ser fot. Då kommer jag loss. Men om man inte är medveten om det, då ska man inte ha sina vanor, för att här finns ju fot och sådär. Om jag bara ser till att få hans knä på den här sidan, så är det jättebra. Ta honom, snabbt ta honom. Så det enda jag försöker göra är att se till att få knä på den sidan av min kropp, så går jag tillbaks. Så jag tar honom. Här kan jag böja benet och sitta fast i min kropp. Så tänk bara, inte hoppa så här, det tror jag på. Jag har ingen kontroll på det, inte det här. Så är jag här på märkningen av foten uppe, då ser jag till att jag känner min, på sidan av min kropp, att han sparar hans knä någonstans. Så fort jag vet att det sitter fast mot min kropp här, då slänger jag armen där, du kan det inne, så lägger jag den bakom när jag kommer till. Han får aldrig ta hans runda ur det här. Det finns inte tid för honom att runda någonstans. Så det kan vi börja med att prova. Men ni ligger på sidan här, ni ligger här, besvärad personen, ni känner knät uppe där. Ta in med handen så att knät sitter fast mot kroppen. Ni behöver inte svänga, jag tycker det är roligare att svänga sig. För att han sitter gärna med foten emot knät. Här köper han sig en sekund, för jag kan inte bryta så länge emot knät. Så lägger jag ner lite här, lägger jag över benet. Så tänkte jag göra det. Och jag tar.